Ja, då är vi på en 3 dagars tur till fjällen, då det äntligen blev bättre väder. Prognosen är fint väder tisdag till torsdag, fram till lunch. Därefter regn igen. Vi körde hit på eftermiddagen och övernattar i campen. Och jag är här med yngsta sonen David. Och efter frukosten packar vi lite grejer vi ska ha med på turen. Och nere vid kajen i Langas för att invänta båten. Första båten går från Saltoluotka hit klockan 10. Och första turen över från Kebnats till Saltoluotka går klockan 10:25. Ja, där kommer båten. Båttiderna är anpassade efter bussens ankomst och avgång till bussen som går mellan Gällivare och Ritsem. Och vi kliver ombord på båten Langas med samma namn som sjön. På båtturen kan man betala ombord som går på 225 kronor och tar cirka 15 minuter. Är man medlem i Svenska turistföreningen blir det billigare. Och så anländer vi bryggan i Saltoluotka på andra sidan Langas. Från bryggan är det 200 meter upp till Saltoluokta fjällstation. I fjällstationens timrade huvudbyggnad, som är från 1918, finns kiosk, café och restaurang. Från fjällstationen får man en fin vy nordvästerut över Langas. Här kan man även hyra stugor med tillhörande servicebyggnad med dusch och bastu. Och efter köp turmat och fiskekort börjar vi vandringen. Och leden här är Kungsleden som går vidare söderut till Siitojaure och vidare genom Aktse i Sarek till Kvikkjokk. Vilken talljävlar också. I låglandet finns det lite pinade tallar. Ja, de här träden skulle ha mycket att berätta. De många levande tallar är runt 150-200 år gamla. Efter en stor skogsbrand omkring 1830. Här finns även en del grövre tallar och död ved som har stått i flera hundra år.
Det går uppför direkt från fjällstationen och nu har jag måste ta av mig jackan. Efter cirka 2 kilometer längre uppför stigningen kommer man till en korsning som grenar av från Kungsleden. Och högre upp har man öppen terräng och leden fortsätter uppför hela tiden. Nu har vi lämnat Kungsleden och fortsätter västerut. Första 2 kilometrarna är jobbigast. Sen blir det lättare vandring, men fortfarande uppför. Och vackra vyer följer en uppifrån Kalfjället. Och det här är den längsta leden, cirka 7 kilometer till Pietsiaure. Och nu kurrar magen så vi gör ett stopp för lunch. Idag finns det behändiga kokgrejer som inte tar mycket plats och det väger inte heller mycket. Ja, den här restaurangens kan man inte klaga på vyerna. Den lättaste maten att bära med sig är turmaten. Det väger nästan inget och man kokar upp vatten och häller det i påsen och låter det stå i cirka 8 minuter, då är maten klar. Och där i änden av Langas ligger Stora Sjöfallet och Vietas. Så sätter vi den hit. Ja. Det är det bland med där. Den är inte riktigt synkad ihop. Ja. Är kamerorna i kameran? Det är det man ska undvika att filma. Och turmaten finns i flera olika rätter. Och en portion går på cirka 130 kronor. Det blev varmt under vandringen uppför med långbyxor och långkalsonger och även tjocka sockor. Det här? Ja. Och billigare. Men jag tror det här märket är lite billigare. De där är ju norska, de där är real. Vi njuter av vyerna och tar det lugnt och kokar även en kopp kaffe. Då fortsätter vi igen och jag envisas med att ta en massa kläder på mig. Ja, jag börjar väl lukta som ett ormbo snart, säger mannen från vidderna, ser, hör och luktar illa. Vi är snart ovanför canyonen, men inte uppe på ledens högsta toppen.
canyonen, den är större än man tror och djup. Och man hör rinnande vatten nere i botten. Och här uppe på platån finns en liten sjö. Det är ett gammalt fornminne eller någonting den där. Jaha. Jag har väl titta en gång. Det är något sånt där, det skulle sådana där... Och här finns en härd som är en enkel öppen plats för stensatt eldstad. Och gropar, eventuellt gamla jaktgropar. Nu har vi passerat ledens högsta punkt på cirka 700 meters höjd. Och här kommer man till dalen med Jocken som rinner västerut till Pietsiauresjön. Och där bak i oss ser man ledens högsta punkt. Längst in där, hitanför berget i bakgrunden, går Kungsleden. Vi tar av oss ryggsäckarna för att fylla på vattenflaskorna i Jocken. Några familjer tältar här vid Altsysjohko och det är en mycket fin plats för att tälta. Med fyllda vattenflaskor fortsatte vi västerut längs en lättvandrad led. Och vackra vyer och inga myggor. Men insekterna borde vakna nu när det är årets första sommardag i fjällen. Och sista biten genar vi över kullarna fram till sjön. Och här finns trevliga tältplatser uppe på platån. Och byn ligger i östra änden av sjön Pietsiaure, som betyder tallsjö. Nedanför oss ser man Sirges sameby, även kallad Sirkas sameby. Och vi går ner till byns café för att se om det har rökt röding.
Hej! Hej. Vi tog sista chansen och då hade vi ju kanondag i alla fall idag. Det fanns en rökt röding kvar, så vi delade på den med en lätt öl. Det är ju inte, vad tar det att köra för oss? 4-5 timmar? Jo, något sånt. Från Övertorneå. Bor ni i Övertorneå? Ja, då har jag fått upp tältet och David har med sig en egen tält då han påstår att mitt tält snarkar. Och vyerna är bedårande som vanligt i vår vackra fjällvärld. Och någon står nere i jocken och fiskar. Och en titt in i Davids enmanstält. Man använder vandringsstavarna som tältpinnar. Och först lite kaffe innan vi går ner till sjön för att fiska. Och David har placerat sitt tält nästan 100 meter ifrån mig. Det är en lång sandgrusstrand längs hela änden av sjön. Sjön har ett fint bestånd av fjällröding. Man rekommenderar lättspinnfiske med små spinnare eller flugfiske med nattsländepyppor. Och molnen speglar sig i sjön med pyramidliknande fjälltoppen Slugga i bakgrunden som når 1279 meter över havet. Det här är bara en gång, sen kommer det inte igen. Ja. Och söder om sjöänden ser man fjället Raseks topp på 1092 meter. Vi leker där ute. Här är båten hon pratar om att man kan dra över. Då hade man ju rätt, man kunde ha bort. Jo, Ja. båtleden kommer där. Fisken leker, men det är inte på hygget. Det blev ingen röding till middag, så vi får ta fram en påse med turmat. Ja, det är gott. Ja, helt okej. Det vet vilken fin kväll det blev. Ja, det blev pasta bolognese som vi delar. För det är rätt så mycket i en påse. Och nu, natti.
Ny dag och klart väder. Och solen är på väg upp bak i fjället. Det tar inte många minuter att koka det där. Speciellt om man kör med din kaffepanna som är ännu bredare och så lite vatten. Jo. Det tar ju bara 20 sekunder. Jo. Här är bra för här kan du välja exakt. Du kan ha en stekpanna, du kan ha... Jo. Som ser ut som en kylfläns men är en värmefläns istället. Jo. Ja, då är frukosten avklarad och dags att packa ner tältet. Ja, jag köpte nytt tält, sovsäck och liggunderlag för 2 år sedan. Ja, det är första gången jag använder tältet och madrassen. Och där uppe håller David på packa. Han ville bo en bit från mig. Han sa att mitt tält, den snarkar. Och nytt tält, så det är jäkla konstigt. Och vi är på väg igen. Och passerat Tennalles högsta punkt vid foten av 1139 meter höga Luleå-Kirkkav. Alldeles i kanten på det här berget. Vid kanten, På vårat berg, ja. hitanför udden där. Jo, långt hit. Nu kommer hit och Söderbryggan. Och nu går det betydligt lättare då jag tagit av mig långkalsongerna och de tjocka sockarna. Denna led är cirka 5 kilometer till Saltoluotka fjällstation och från ledens högsta punkt har man en vacker vy över Langas som tillhör Stora Luleälvs vattensystem. Här delar sig leden. Den till vänster går till Pietsjaure och till höger går till Kirkkav som går upp till toppen av fjället. Fiskljus, ön. Falken är ganska liten. Vi såg 3 stora rovfåglar, men är inte säkra om det var örnar. Längst in i nordvästra änden av Langas finns Stora sjöfallet och Vietas. Och längre ner kommer man in i björkskogen, delvis tät som en djungel. Här uppe är ett fint tält. Och strax ovanför fjällstationen finns en stor grillplats och en gruskulle. Det finns flera olika leder som man kan göra dagsutflykter från Saltoluokta.
Och vi kommer ner till Sautoluotka fjällstation. Och härifrån tar vi båten över Langars till andra sidan, där vi har campen parkerad.